Uppgift nummer 6. Nedanges några olika situationer som kan beskrivas med en funktion. Vilket av alternativen A till D beskrivs bäst med en diskret funktion? Diskret funktion. Ni ser här i A. Bensinförbrukningen hos en bil beror av hur lång bilen körs. Det kan vi inte särskilja dem. Vi kan inte pricka dem på något sätt. Så det här är inte diskret funktion. Det fortsätter och fortsätter. Minsta milliliter då. Volymen av en kub beror av sidans längd. Den här är längder kan vi också inte precisera. Längden kan inte precisera. Så det här är också inte diskret. C-intäkten beror av hur många stolar som tillverkas i företaget. Här säljer man per styck, inte halva styck och sådana. Så det går bra med den där C. D. Kostnaden för bananer beror av vikten på bananerna. Vikten kan vi inte göra. Om det kan vara per styck bananer per styck så det går bra också. Men den här går inte det heller. Så det ska vara C.